everybody's got my face and welcome to my score. Jesus, that will be fucking here in the video. Happy weekend off. Idag är videos ska vara en riktigt rolig som vanligt. Det är så här, vi ska tippa SHL säsongen 2020 till 2019. Börja spela utan publik faktiskt. Och sedan 1 oktober ska något nytt verkställa 500 eller mer. Har det sagt. Vi ser vad regeringen säger. Men som sagt, här har vi jävla flygar. Här har vi i alla fall lagen då. Och lagen som jag har satt är det är Luleå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eller som i den ordningen som alla lag i tabellen som kom före säsongen har vi satt på rak. Riktigt jävligt nice tabellen då. Och vi kommer faktiskt börja tippa här, men jag har inte så alltså, mycket att snacka om lagen direkt, men jag kan inte så de flesta värningarna, men jag kan lite om lagen som vi ska försöka få en tabell här. Första laget, många hade höga förväntningar på det här laget. Det laget som kommer komma sist nu, kommer jag, och sen kör vi uppåt ett. Det här laget har många förväntningar, bland annat jag trodde det skulle komma antingen på en toppplats eller elfteplats den här säsongen, men det blir rena dyngan. Jo, ni kan ju redan räkna ut vilket lag det är. Ja, och det blir bara dynga och nytet. De hade varit riktigt bra spelare, riktigt bra budget. Jag vet inte, kan inte deras ekonomi eller någonting, men de hade riktigt höga förväntningar faktiskt, och riktigt bra spelare hade de. Om de hade haft bättre coach eller någonting, hade de haft bättre kemi, kunnat få bättre kemi, och om de bara hade spelat i något annat lag hade de säkert fått bättre kemi ihop. Och ja, det, och nu har de faktiskt varit riktigt bra, men jag tror inte det kommer bli bra. Jag tror faktiskt att det här laget som kom på en, vad säger vi, på en 13 plats kommer faktiskt dra ner sig den här säsongen och komma på en kvalplats. Vi sätter laget här och det är Leksand IF som kommer komma sist den här säsongen. Och nu blir det tufft. För nu vet jag inte vilket lag jag kommer sätta här. På en kvalplats i alla fall. Som kommer kvala med Leksand. Ja, det här är inte bara för vad jag, detta är lite vad jag tror, men också vad jag vill såklart. Vilket lag som inte ska vara här alls. Men det här är lite tufft. Och jag tror faktiskt Peter Andersson tagit över Brynäs. Kom dit. Kommer det bli bra? Jag vet inte. Har ingen aning. Brynäs har inte spelat bra på sistone. Han kan antingen komma och väcka upp dem eller sänka dem. Det är oroligt. Och sen har vi Växjö som Hallam. Han kommer in. De kommer inte åka rakt ner. Men jag och Linköping likaså. Jag tror de kommer göra sig. Det är faktiskt Brynäs. Jag tror kan komma på den här platsen. Så. Ja. Jag sätter dem där för. Eller ska jag sätta dem där. Alltså det är jättesvårt att tippa. Den här säsongen. För det är bara så. Det är en annorlunda säsong. Och två lag som skulle kvala ner till Hockeyallsvenskan. Man vet att de mot de kommer kvala. Men om båda två inte kvala, vilken lag kommer komma där? Om ett av lagen, vilken lag? Så jag vet riktigt då faktiskt vilket lag som kommer komma där. Och jag sätter ingenting för er Brynäs. Men jag sätter faktiskt Brynäs där. Jag deltar, jag tror, jag vet inte. Tror. Ja, jag vill bara sätta något lag där helt enkelt. Det är liksom, om det är något annat lag som kommer kvala förutom Oskarshamn som jag inte satt där, så är det antingen Brynäs, Linköping eller Växjö tror jag. Och jag tror inte Luleå och Färjestad, Rögle, Skellefteå, HV, Djurgården, Frölunda eller Örebro eller Malmö. Alltså det är skitbra lag om man jämför med de här. Då nu pekar jag, det är Leksand här, jag pekar med Leksand, Brynäs. Ja, och de här. Det är, ja, som jag sett är Brynäs helt enkelt. Men andra laget som
Ja, det vet vi redan vilket lag jag kommer sätta där. För det här laget har fått en riktigt nice coach i år. Första säsongen, det gick inte som förväntat. Det gick som förväntat, men kanske inte för själva. Det gick inte förväntat för ledningen och sånt. Det blev en kvalplats. Och jag tycker det är bra att komma sist med den budgeten, det laget, hittan och dittan som de hade för säsongen om man jämför med Leksand. De var jättenära att komma om Leksand där. Och om man ser till det, de hade mycket billiga spelare, mycket billiga allting. Och nu har de fått in Filander. Från Malmö, så jag tror det här kommer bli riktigt ruggigt häftigt att se. Var kommer Oskarshamn ligga nästa säsong? Och jag hoppas de kan ta ett ytterligare kliv och ta två placeringar och komma på en 12:e plats den här säsongen. Och nästa lag, jag har inte planerat ut. Det här är bara någonting, det är bara, okej, vissa placeringar kanske jag har planerat och andra kanske inte. Men Leksand har jag faktiskt sagt att jag tror de kommer komma sig. Brynäs, ja, det beror på vilka lag det är. Jag tror liksom, det kan hända mycket i år. Det kan hända, så man kan inte tippa att det är så omöjligt. För vi säger Luleå, ingen aning vad de kan hända. De kan lika gärna ramla ner på 8:e plats i år från detta. Alltså man har ingen aning. Frölunda vann, de kom på 7:e plats. Så man har ingen aning vad som kommer hända. Förutom förra säsongen när man missade typ, ja, det skulle typ bli Leksand och Oskarshamn ändå i slut. Men Oskarshamn var ju såklart, alla visste det. Och Leksand, ja, det var lite halta. Det var från person till person om man gillar Leksand eller inte. Eller gillar Leksand. Ja, sen kommer 11:e laget. Det 11:e laget. Ja. Ja, det är så här att 11:e laget är ett lag som inte hade framgångar för några lag år sedan. De, inte vad jag vet, har värvat så mycket i år. Har ingen aning faktiskt vilka spelare de har och så, men det känns som vi har den här gubbens ledning som, jag tror inte han kommer lyfta det här laget i år igen. Vad kom de på en 10:e plats förra säsongen kom de, och är det allt för dåligt. Jag tror tyvärr inte Sam Halland kommer lyfta Växjö den här säsongen. Jag tror inte det. Jag tror att det kommer bli en Växjö på en 11:e plats. Bara för att jag kommer fel på alla platser. Men jag ser, det känns så här inne. Växjö kommer inte lyckas. Det finns mycket bättre lag som jag tror. Men Linköping säger ni. Ja, men Linköping får ni se så här. Okej, det här laget, alltså jag vet inte, antingen kommer det bli så här bra, eller så här. Det här laget som kommer på 10:e plats. Det är inte Linköping, men, eller ska jag sätta det här laget? Jag har ingen aning faktiskt. Vilka lag har vi? Vi har, ja, starka lag i mer fortfarande. Vilket lag kan tippa i år? Nej, det måste ju ändå bli det här laget. Eller, fast om vi sätter det här laget, vi har ju, vi har ju liksom vissa lag. Alltså jag är rätt säker på min topp 6:a, va? Ja, det får bli det här laget. Det här är mina konkurrenter. Det här är riktigt svårt. Jag tror antingen kommer bli det här eller uppåt. Det kommer inte bli, antingen det kan bli utan kvalspel. Det kan bli så att de inte kommer till slut. Men jag har svårt att se det. Och jag har svårt, alltså, nej, jag kommer inte komma på en 10:e plats. Det är bara inte se. Men vilket lag annars ska ta det? Alltså det finns ju många placeringar, men det blir inte det. Det tror jag fan inte. Det kommer bli en LOC på en 10:e plats. Får inte det här laget inte så äta. LOC, jag tror ändå de kan komma upp sig från förra säsongen, men
Det är bara för att jag inte vill sätta det i det här laget. Och jag tror inte de kommer, jag tror de kommer högre. LOC kom på en plats. Jag tror de kommer höja sig med en placering faktiskt. Jag tror inte att de har varvat bra och duktigt, lik förbannat som Leksand och Brynäs. Men jag tror inte det kommer lyckas till framgång. Och det kommer inte att hålla i om den här säsongen spelas utan publik. Det kommer inte att hålla med de värvningarna de har. Och budgeten, vad händer då om hela säsongen spelar utan publik? Vad händer med jättevärvning? Ska de sänka sig så här jävla högt? Sänka sig så jävla förbaskat mycket? För att LFC och Leksand och de vill ha dem liksom, nej. Så det, jag tror faktiskt att 10:e platsen går till LFC. Och sen, jag är rätt säker på min topp 10 placering faktiskt. Jag tror på en 9:e plats, så tror jag faktiskt en stadig 9:e plats kommer nog faktiskt Djurgården, som kom sexa för säsongen, börjar dåligt. Det känns liksom mer som att Djurgården inte har de är inte kapabla till den här säsongen att komma topp 10. Nej. Och ja, vi går ifrån dem. Och de har svårt med ekonomin också dessutom, tror jag. Och, ja, eller haft. De har inte råd att köpa spelare, så och de har de tappat så mycket. Jag har ingen aning på Djurgården, och det är bara att jag inte gillar Stockholmslaget också. Vissa Stockholmslag gillar jag, men andra inte. Djurgården vet jag inte vad jag placerar dem. Vi går inte in på det helt enkelt. Djurgården får komma på 9:e plats, för jag tror faktiskt att de kan. Lika förbannat som det här laget som kommer 8 nu. Likaså antingen uppåt eller neråt. Och det är faktiskt Malmö Redhawks som jag kommer sätta här på en stadig 8:e plats. De brukar komma, eller brukar. Jo, de har kommit 2 säsonger tror jag på play-in. Och en säsong var på, alltså det är på, eller är det 2, en säsong på, 2 säsonger play-in. Skitsamma, de, med Fagervall, jag tror det kommer bli lika som i år. Han kommer behöva köra en vanlig säsong helt enkelt innan han kan komma in. Och sen säsongen efter tror jag han kan ta Malmö till ett topp 6 placering. Men i början känns det som han kommer få lite kludigt. Han kommer försöka hitta sin kedjor och sånt. Och sen få sin erfarenhet från Malmö. Och sen nästa säsong tror jag faktiskt han kan ta upp Malmö till en topp 6 placering. Men ja, och, alltså den här placeringen, många kommer bara, oj, de har varit så bra. Så kommer på 7:e plats. Och ja, de har varit bra. Ni vet nog kanske att det är det här laget som jag kan sätta här som kommer, för de kommer ju faktiskt att göra sen. Nej, det kommer inte vara det här laget. För det kommer faktiskt vara Örebro Hockey som jag kommer sätta på en stadig 7:e placering. De kom 8 försvaret och de tar en placering. De har varit bra, jag visst, igen mot och kommit in. Ja, jag kan inte Örebro riktigt, men jag tror inte det kommer gå bra för dem. Alltså de här laget som är här, det är topp 6 lagen i år. Och vissa kommer bara, nu när jag kommer göra 1:an och 2:an framför allt. Och bara, och nu när jag sätter till 6:an. Nej, de kommer inte komma 6:an, de spelar jättebra. Ja, nu kommer 6:an. Och det är ett lag som kommer topp 3 två säsonger i rad i alla fall, sen vet jag inte om tredje innan där. Men de 2 senaste säsongerna har de kommit topp 3. Så vi kan räkna med att det inte är, ja, mitt lag i alla fall. Det är Luleå Hockey, jag tror faktiskt med en coronasäsong, kris i budgeten, de kommer inte klara att spela utan publik. Om du nu säger det blir utan publik, ja, det får vi se. Men Luleå har spelat på senaste säsongerna, och detta är mer bara, jag vill ha lite förändring i tabellen helt enkelt från förra säsongen. Jag vill också och tror faktiskt att Luleå kan komma på en 6:e plats. Inte bara tror, kan. Det beror på om de får till sitt hemmaspel förra säsongen. Nu, vi säger att det blir kanske, vi säger att det blir 500 pers på arenan. Jag tror inte Luleå kommer hålla sitt hemmapublik. Sin hemmaspel som förra säsongen, det är liksom,
Du kommer inte tjäna, även om det är 500. Du kommer inte tjäna som att det är hemmaplan riktigt ändå. Jag tror också, sen tror jag faktiskt att bortalagen kommer höja sig den här säsongen rejält. Det kommer höja sig. Det kommer bli mer utvisningar till bortalaget. Det kommer bli mer fördel för dem. Som det är på fotbollen även. Där bortalagen har fått höja sig. Har höjt sig faktiskt. De många i alla fall. Och domarnivån är annorlunda nu från förra säsongen. Så jag tror faktiskt att Luleå kan komma på en sjätte placering helt enkelt. Du får få, om de får till hemmamöte. Eller hemmamatcherna som förra säsongen. Då tror jag de kan absolut komma antingen 1, 2 eller 3. Men om de inte får till det. Då kommer de komma på en sjätte placering. Då går vi till lag nummer 5. Där tror jag faktiskt att många har snackat om det här laget. Att det är lite svajigt i år. De har inte fått in backlingen speciellt bra. Och därför tar jag lite. Jag tar lite från denna placeringen också därav. Och inte sett dem högre för målvakterna. Och hitta att det inte är det perfekta i år. Man vet inte det här laget kan komma 1, 2 eller sist. Man har faktiskt ingen aning. Men jag tror faktiskt att det är Skellefteå AIK som kommer komma på en stadig femte placering. Det är stadigt, ja. Men komma på en femte placering. Det känns såklart att Skellefteå ska komma på en topp 6. De har åkt ner sig en position från förra säsongen. Vilket inte alls för dåligt. Men ja, nu säger vi det. På en fjärde placering. Rean. Nej, det är det inte. Kan det vara Rean med sådana här. Eller något annat. Om det bara förlaget här. Som Lugge som kom upp för sig. Eller HV7. Yeah boy. Det är såklart. Det här laget. Ja, de har sin kapten. Som alla inte älskar. Jag älskar han typ. Men ingen älskar honom tyvärr. Snackar skit om honom. Han. Vad ska man säga om honom? Han. Är bra. De har ett bra lag. De har tappat väldigt många spelare från förra säsongen. Bland annat. Retrakshani. Jag tror Ryan Lash också är borta. Jag tror det. Och sen har de i alla fall fått in Robin Alvarez. Som är riktigt bra spelare. Så jag tror från förra säsongen. 7:e plats. Kommer de höja sig till en 3:e placering. Nu är det liksom. Nu är det de här lagen som kan hända. Jag tror faktiskt de här lagen. Vilken av placeringarna kan vara random här. Men. Ja. Ni kommer bara tycka. Men de här lagen kommer inte komma. De här. Men om ni nu gör det. Ni tycker att ni är dåliga, då får ni ju tycka det i alla fall. Det är ju bara vad jag tror och vill lite också. Men en tredjeplacering i deras lag. Som också har varit i år faktiskt, tror jag rätt bra. Linus Sandin, skulle han till NHL tror jag. Jag har ingen aning i alla fall. Ni har redan hört vad jag har sagt för lag. Det här laget spelade riktigt bra förra säsongen, men fick inte till spelet. Fick inte till det för att komma ännu högre. De kom vad kom de på en etta, två, tre, femma tror jag de kom. Jo, de kom femma och de fick inte till det. Men i år tror jag att de kommer höja sig. Och de kommer ta 2 placeringar och det är HV71 som kommer höja sig i år. Och nu är det 2 lag. Ni vet redan vilka som kommer. Jag har sett att topp. Så, det vet ni redan vilken lag jag kommer sätta. För ni vet inte. Jag kommer inte tro mig när jag kommer sätta det här laget. För det här laget har inte varit att spela bra spelare. Eller bra. De har varit några okej spelare. Bland annat från juniorliga. De har tappat en jävla bra back och en jävla god center. Men in där när en spelare är skadad. Hoppas jag att han kommer lyfta en andra lina med Dennis Everberg och Olli Paulola. Som har kommit in. Olli Paulola som är riktigt bra.
Jag tror att det här kommer bli slutsen. Tappet från Cody Karan kommer att synas av. Han är ju bra för sig. Men Nina Ekstor Lundsson har kommit in. Han kommer stänga ner box. Det kommer bli bättre försvarsspel. Mindre slarvigt, hoppas jag. Och sen har vi fått, sen har vi första linan som är Rifo, Thar och Brister. Om de får till det, då kommer det bli riktigt farligt. Även om Britén ett jävla stort tapp, så tror jag det kommer bli riktigt farligt med Rifo. Han förtjänar faktiskt få chansen att spela första linan. Och sen har vi ju såklart Taylor Mattsson, Anton Bengtsson, Erik Andersson som jag hoppas kommer ta chansen och göra lika riktigt bra säsong som fjol. Sen har vi Nils Höglander som kommer dra på kampläger senare i år. Och sen får vi se om han stannar i NHL eller kommer tillbaka helt enkelt. Och Brady Ferguson har kommit in, det är han från juniorligan. Det känns riktigt nice, Adam Tambellini. Vi får hoppas att han kan ta upp steget till SHL och verkligen visa att han ska vara här. Annars kan jag bara säga, ner till Håkan Svenskan igen. Och sen har vi Laura som jag också kommer åka till en öl sen. Han är ju inlånad här. Så vi sätter Rögle BK från Ängelholm på en annan plats. Och första dagen som kommer andra plats, det är Färjestad BK. De spelar bra. Jag tror faktiskt att de kommer ta första plats i år och jag hoppas det. Det är annorlunda tabell i alla fall Färjestad. Jag har inte så mycket koll på de här i år, men de kommer spela lika bra offensivt som förra året och lika bra defensivt som förra året. Och kanske till och med bättre. Så här i min tabell, det är liksom ett starkt uppsäkt med Färjestad, Rögle, HV71, Frölunda, Skellefteå och Luleå. Som jag tror antingen kommer här eller kan komma etta. Eller två. Eller tre. Ja. Eller fyra eller femma. Någon placering där. Jag tror de kommer komma topp sex. Jag tror det Örebro kan ha chans också att komma upp här. Men tyvärr tror jag faktiskt att med den här tabellen som jag har sagt. Så är det liksom, de kommer inte orka med den här tabellen, men på riktigt tror jag fan att de kan komma till sig. Men det känns liksom självklart att Rögle, Färjestad kommer komma, de kommer komma till sex i alla fall. Samma som med Luleå, de kommer komma till topp 6. Så de här tre lagen är ju självklara topp 6. Sen får vi se, HV kan tippa, Frölunda kan tippa, Skellefteå kan tippa. Örebro kan komma upp, Malmö kan komma upp, Djurgården kan komma upp, Oskarshamn kan vara här, Leksand kan vara här, ja, som sagt, tabellen, det får vi se. Och se på, vi kommer se på den här videon efter säsongen och det kommer komma en serie där jag visar lite och gör någon video om varje match också tror jag. Som sagt, som det kommer komma, sett på YouTube en snubbe som gör en serie med allsvenskan på AIK. Han är en SM-guld, AIK mot SM-guld. Och ja, det är faktiskt nice. Och jag tänkte göra en liknande serie som han i alla fall. Gracie heter han, om ni vill söka upp honom. Men i alla fall, det var jag har tippat idag. Och det här är min tippning av säsongen 20-21 i alla fall. Stark etta, sen kommer vi HV, Frölunda, Skellefteå, Luleå, på Malmö, Djurgården, Linköping, VK, Oskarshamn, Brynäs och Leksand. Som det är min tabell av den här säsongen som kommer komma i slutet. Vi får se hur många rätt jag kommer få. Jag kanske inte får något rätt, men jag hoppas jag får, ska jag säga, 5 rätt i alla fall, hoppas jag kan få. Så skulle det vara nice. I alla fall minst ett rätt vill jag ha. Och det kommer jag nog inte få när jag inser. Jag tror jag kommer få ett rätt faktiskt. Något rätt kommer jag nog få. Sen kan vi diskutera kvartsbasat Brynäs här. Jag vet inte. Alltså det är bara med att jag vet inte vilket lag jag ska sätta här istället för Oskarshamn. I alla fall. Det är därför säger vi. För Oskarshamn tror jag kommer ta ett kliv. Jag hoppas de tar ett kliv också. Som sagt, men om ni gillar videon, glöm inte tumma upp klippen, kommentera något ni undrar, prenumerera så på notisklockan för att du inte missar något. Så kommer vi att höras imorgon, så får du ha det grymt bra där, så ses vi då. Ha det fett, hej då helt enkelt.